Jag är med i sant för att jag inte vill börja med något dåligt. Alltså typ börja snusa eller röka eller något sånt när jag blir stor. Jag vill inte hålla på med något sånt när jag blir stor. Och det här kommer bara hjälpa till. Jag ska inte börja med att dricka innan jag blir äldre. Och sen inte börja med tobak eller droger. Det blir som en sporrning för mig att jag inte ska börja röka, dricka alkohol eller ta droger. Det tar i princip bara 5 minuter och sen för mig blir det väl så att jag sporras till att inte göra det. Plus att det blir som en belöning på grund av att man får alla de här rabatterna. Det är inte svårt för man laddar bara ner en app och sen skriver man bara på det. Så. Hela klassen har jag skrivit på, tror jag. Men jag vet inte exakt hur många, men det är nog många. Du är liksom tillsammans med de som också kanske har skrivit under. Och då blir det lättare att säga ifrån om man är fler. Varför skulle du inte göra det? Det är ju inte svårt. Det blir ju liksom, du får ju grejer för det. Visst, om du liksom planerar på att snusa och sådana grejer så då blir det inte så bra. Men alltså, det är ju jättelätt att gå med. Man borde ju göra det.